the Russians frequently target healthcare workers. I don't like the nighttime now because that's when the attacks really happen. As soon as that sun goes down, that's when the shelling really starts. Vi bryter sändningen här för ett viktigt meddelande till allmänheten. Vem är egentligen ansvarig för att du och vi som land ska klara en allvarligare kris som ett väpnat angrepp eller en stor och fientlig cyberattack till exempel? För även utan kriser så är ju sättet vi vardagligt lever på skört egentligen. Alltså till och med mycket skört, om jag får säga det själv. Och om någon dessutom medvetet vill göra oss illa och förstöra vår vardag, ja då är det läge att bli riktigt orolig. Ett krig i framtiden kommer att drabba hela samhället. Det blir totalt. För att möta det har vi det vi kallar totalförsvar. När kalla kriget var över så var det inte bara det militära invasionsförsvaret som monterades ner. Även den civila beredskapen demonterades. All form av lagerhållning avvecklades, planer och strategier skrotades, skyddade ledningsplatser fick förfalla eller såldes och när allt i princip var borta så vände den eviga fredens vind och det blev till ett helt nytt säkerhetspolitiskt läge någonstans i samband med Rysslands annektering av Krim. Sen 2015 så har vi ju sett en väldigt stor utveckling i människors attityd och kultur. Att intresset har ökat bland allmänheten för frågorna men också bland myndighetsföreträdare. Att man förstår att det här är ingen fråga man kan ducka för längre. MSBs råd till allmänheten det är ju att ha en god egen beredskap. Och förutom att se till att man klarar sig själv under en veckas tid med vatten, mat, värme, kommunikation så brukar vi också säga att det är en fördel att prata med sina grannar, att man har liksom bra samverkan i grannskapet. För det är också sånt som bygger en god egen beredskap. Många undrar över sin egen roll i totalförsvaret och tycker att det är svårt. Tack och lov så är det väldigt enkelt. Du ska göra det du gör i fredstid efter bästa förmåga, om nu ingenting annat sägs. Egenberedskapen är ju inte bara liksom för ens egen del utan det är ju till för att man ska kunna också bidra till samhällets hantering av kriget och höjd beredskap. Där kan det ju till exempel handla om att det jobb jag har, det är så viktigt för totalförsvaret så att då behöver jag jobba kvar. Först och främst ska vi försöka bevara normaliteten så gott det går. Men du kan också eventuellt bli ombedd att rycka in och stötta funktioner inom totalförsvaret. Det kallas totalförsvarsplikt och omfattar alla mellan 16 och 70 år. Vi behöver händer och fötter, vi behöver någon som kan dela ut mat eller vi behöver någon som kan sprida information. Och det är ju också en del i totalförsvarsplikten att man kan bli, som det heter då, i anspråktagen för att fullgöra sådana uppgifter. Från och med inträdet i NATO så har vi antagit en avskräckningsdoktrin som innebär att ett anfall mot Sverige skulle bli alldeles för kostsamt för en motståndare. Men det gäller inte bara inom Försvarsmakten.
En del av alla de här förberedelserna, att vi planerar för att det kan bli krig i Sverige, det handlar ju också om avskräckande syfte. Att om vi har en god beredskap så höjer vi ju tröskeln för att en angripare ska tycka att det är värt insatsen att angripa oss. Vi tittar väldigt mycket på det som händer i Ukraina och försöker dra lärdomar av det för vår fortsatta utveckling. Ett krig drabbar ju civilbefolkningen, mer eller mindre. Men det vi också ser är ju att delar av ett land kan fortsätta fungera som vanligt medan andra delar är totalt utslagna eller kanske ockuperade. En annan lärdom, det är vikten av att skydda vår information som vi har. Alltså, sånt som är kopplat till adressregister, personnummer, alltså samhällsviktig information som man behöver ha, och kanske framförallt som man behöver ha när man sen återuppbygger ett land. En jätteviktig del som kanske inte var sånt som vi tänkte så mycket på under kalla kriget. Att just information och det digitala är jätteviktigt. Det är jobbigt att tänka på. För vad händer den dag då bank-ID inte längre fungerar? Om betalningssystemen ligger nere och om stora databaser saboteras? Jag har en stor del av hela mitt liv i den här. Försvinner den så vet jag faktiskt inte exakt hur jag skulle göra för att få tillbaka allt. Det räcker alltså med att jag tappar telefonen eller att någon stjäl den för att min vardag ska skorpa till sig ordentligt. Tänk då om en illvilligt sinnad stat med hur många skickliga hackare som helst ger sig på dig och din telefon. Kanske för att knäcka dig själv eller för att komma åt någonting från din arbetsgivare. Men skulle verkligen det kunna ske? Det sker hundratals angrepp mot alla våra myndigheter och alla våra företag varje dygn. Det sker också mer avancerade anfall och framförallt så sker det ju försök till kartläggning, försök till underrättelseinhämtning och försök till påverkan. Det är bara det att de flesta människor märker aldrig av det. Men vem ligger då bakom det här? Ja, det finns 3 stora grupper. Kriminella, och de anfaller vem som helst hela tiden. Sen har vi aktivister som drivs av en politisk övertygelse. Och den tredje gruppen är stater som vill lokalisera sårbarheter och komma över värdefull information. Mycket av deras aktiviteter har varit att ta sig in i organisationer, hämta ut information och även förbereda angrepp. Och sen i vissa fall när det blir en politisk konflikt eller när de har något annat politiskt mål, till exempel att vilja utföra en påverkansoperation, då slår de. Och då har vi sett saker som elbolag som går ner, strömmen försvinner i stora områden, dricksvattenverk, men också enskilda sabotage mot där folks konton har blivit nedstängda, där folks hårddiskar har blivit utslagna och så vidare. Där man tar till exempel aktivister, man tar journalister, man tar politiskt aktiva. Alla är intressanta mål att anfalla. Sen är det kanske inte attraktiva mål att skada dem nödvändigtvis eller attraktiva mål att hämta ut data från. Men det är intressant för stater att gå in och kolla på alla som kan vara av betydelse. Men hur ska man skydda sig mot det här? Hur ska man tänka? Jag tror man får jämföra IT-skyddet mer med behovet av brandövningar än med behovet av en ny brandsläckare. Det hjälper inte att ha den nya teknikens brandsläckare om vi inte har någon träning i hur vi ska använda dem. Cyberförsvar ingår som en integrerad del i det militära försvaret och utgör en militärstrategisk resurs.
Cyberförsvaret har förmåga att genomföra offensiva och defensiva cyberoperationer samt att upptäcka, identifiera och avvärja hot från de mest kvalificerade aktörerna. Ja, det är ju en tuff stadsdel det här. Supermodern på något sätt. Och så ligger det här nya Karolinska universitetssjukhuset nästan mitt i Stockholm. Och titta vad tjusigt, va? Mängder med glas, en hel glasfasad. Tråkigt bara om artilleri skulle slå ner någonstans här i närheten och blåsa ut varenda fönsterruta. Och kanske dessutom mitt i januari. Då blir det ganska kallt, snabbt där inne. Och vart alla stackare som jobbar där eller blir vårdade ska ta vägen, ja, det vet ju inte jag. Redan idag är köerna till vården långa och personalen går i många fall redan på knäna. I detta nu, alltså i fredstid. Vi ska nu träffa en person med en unik inblick i krigskirurgi och som verkligen vet hur sjukvård i krig ser ut. We treat anybody who comes in the front door, whether that's a wounded civilian or a wounded soldier or somebody with a regular primary care, general practitioner type of complaint. Vi får inte filma hans ansikte eller använda hans riktiga namn. För Ryssland så är nämligen han som verkar inom sjukvården ett prioriterat mål. My call sign is Tiramisu Actual. I don't reveal my real identity because the Russians frequently target healthcare workers, hospitals, mobile clinics. We're very much targets with the work that we're doing. My typical day starts about 7 a.m., wake up, have some food, scramble over to the hospital, get my scrubs on, start in the operating room, operate all day, have clinic duties after that, go to bed and survive. As soon as that sun goes down, that's when the shelling really starts, and it only stops about a half hour before the sun comes up, and I've learned to not like the nighttime. The injury patterns along the front line in Ukraine are unlike anything that NATO or any peer military has ever experienced since World War II. We deal with a high volume of what's called complex polytrauma, which is one patient that has not only multiple injuries, but multiple types of injuries all at once. So for instance, somebody with a penetrating leg wound because of shrapnel, they also have burns and they've suffered a traumatic brain injury from the shock wave or blast wave of a missile or an artillery round. We simply don't see those types of injuries in those volumes. The attack of 2 Iskander ballistic missiles on our hospital has caused about 30 plus casualties, and the Ukrainian healthcare system is simply not adapted and doesn't have the resources to be able to deal with that volume of patients. So I think that's a very good lesson for the people of Sweden, the Swedish government, the Swedish military to learn, is that your country has to be prepared in the event of an invasion or a peer adversary war to deal with hundreds, if not thousands, of wounded civilians and military personnel in a short period of time. Förutom krigsskador med bortsprängda armar och ben så kommer vardagens alla åkommor såklart också finnas kvar. I och med inträdet i NATO ska vi även ansvara för vård av betydligt fler än bara svenska soldater. Och det ska vi göra med en sjukvård som redan idag haltar.
Vi har en lång bit kvar och det kommer att kosta både ekonomiskt och kanske till och med i uppoffringar av vår egen bekvämlighet. I nästa avsnitt går det att förutspå framtiden. En spjutspets i luften, försvarsvilja och hur Team Sverige ska hålla ihop.